Priset rusar. Vi är upp ungefär 15 i år. Men vad är det som driver guldpriset? Och framförallt, hur kan du tjäna pengar och investera i guld? Vi börjar med vad driver guldpriset? I mångt och mycket kommer det dåliga nyheter så brukar guldpriset må väldigt bra. För att guld litar man på. Guld har funnits i urminnestider, klarat sig genom världskrig, svält, allt möjligt. Så man har väldigt stor tillit till guld. En annan sak. 1960 kostade guld 5 016 kronor kilot. I dag kostar det närmare 770 000. Det beror på att inflationen har funnits under alla dessa år. Men guld tål inflation väldigt bra. Så har man en osäker omvärld, som vi har nu samtidigt som vi har mycket inflation, det är en bra miljö för guldpriset. Just nu är det väldigt mycket centralbanker som köper guld. Men nu ska du få tre sätt att köpa guld, du själv. Och Innan vi går in på det, glöm inte att följa oss i Sverige så lär du dig grejer som just det här med guld och massa annat. Missa inte det. Men vi börjar med fysiskt guld. Det här är liksom, man går till en guldhandel, köper fysiskt guld. Ni fattar. Sen finns det Guldtracker som följer guldpriset som man kan handla digitalt här på Nordnet. Och så finns det Guldgruvbolag. Och om vi går in på guldgruvbolag så brukar man säga att det är som att investera i guld på steroider. Jag ska förklara varför. Vi har ett guldgruvbolag. Det kostar för dem 1 900 dollar att tillverka ja, en troy ounce guld. Och guldpriset är på 2 000 dollar. Det innebär att de gör 100 dollar i vinst. Säg att guldpriset går ner lite grann, till 1 800 dollar. Ja, nu är plötsligt vinsten ingen vinst alls, utan nu gör man en förlust. Aktien rasar. Bolaget kommer inte att överleva hur länge som helst. när de gör förlust. Eh, säg nu istället att guldpriset går upp lite grann. Nu går vinsten till 300 dollar, alltså det är tre gånger mer än vad vi hade innan. Så även om guldpriset går upp och ner väldigt lite, så går guldgruvbolagen upp väldigt mycket. i aktiepris. Så där ska man vara lite försiktig. när man investerar i guldgruvbolag. Sen hade vi de andra två sätten. Eh, fysiskt guld. Här i Sverige är det faktiskt så här att köper man investeringsguld, alltså här guldtackor, då betalar man inte moms. Skulle man däremot köpa guldsmycken, då är det 25 moms. Så det här är liksom momsbefriat. Men kom ihåg, guldhandel, då finns det ett köppris och ett säljpris som skiljer sig. Och Det är för att de här guldhandlarna ska kunna göra en vinst. och Den kan vara runt 3, 4, 5 Medans Det finns ett annat alternativ, det är att köpa en tracker på guld. och Den följer guldpriset här i svenska kronor. Och Skillnaden är att här är spreaden inte 3-4-5% utan 0,02% ungefär. Eh, på Nordnet så har vi Nordnet Markets. Det innebär att har man en tracker som heter någonting med Nordnet, då är det kortagefritt om man handlar för 1000 kronor eller mer. Så det ska man ha med sig. Nu vet du hur tracker funkar så du förstår den här grafen som visar att